MG ägs av den stora kinesiska statliga tillverkaren SAIC som de senaste 15 åren har varit Kinas största biltillverkare. 2020 tillverkade man 5,6 miljoner bilar. Hälften ungefär åt GM och Volkswagen, men resten åt sina egna varumärken. Man har en drös med egna varumärken och MG är ju inte ett av de större. Den här bilen, Marvel, den är inte alls någon storsäljare heller. Under det här året så har den inte ens sålt över 1000 exemplar någon månad. Så det här är inte det fokuset de har, tror jag. De sprutar ut många modeller och tar marknadsandelar. Jag undrar hur länge de kommer fortsätta att vara största leverantörer till just Volkswagen och GM när de är större med sina egna varumärken där de satsar själva. Enligt Fortunes ranking så ligger SAIC på 60:e plats i världen. Strax efter BMW men före Hyundai, så det här är ju inget litet företag. Och i Kina så säljer MG dubbelt så många bilar som Volvo. Volvo som liksom ökar enormt i Kina. Sen har vi det här med, ska man köpa en bil som är tillverkad av kinesiska staten eller inte? Ska man köpa saker som är tillverkade i Japan eller inte? Eller ska man köpa olja som kommer från en saudisk regim? Eller ska man köpa saker som är tillverkade under dåliga arbetsförhållanden i Indien eller Bangladesh eller så vidare, så vidare. Hur mycket moral ska man lägga på sin egen konsumtion? Väldigt svåra frågor. Ska man överhuvudtaget köpa saker som kommer från Kina? Det är väldigt stora saker. Det måste man naturligtvis ta en egen åsikt om. Men om man ska ta det här med Kina och kinesiska staten, ta Volvo till exempel då, som är ägt av en privat företag, Geely, men mycket av Geely är egentligen investerat från kinesiska staten indirekt från olika städer eller provinser och så vidare som har investerat och byggt fabriker för att få arbetstillfällen i Kina, så att allting hänger ihop. Så att det är lite för svårt eller för enkelt, skulle jag säga, att säga att ja, men köp inte en MG men köp en Volvo, eller köp inte en Volvo utan köp bara ska vi ta en Volkswagen. Men Volkswagen tillverkar också saker i Kina, så att alla företag som finns på den här jorden har ju någonstans i princip, kan vi säga i alla fall, tillverkning eller någonting med Kina att göra, så vi kan sluta liksom lägga ner hela vår konsumtion. Hur är det med ditt kylskåp hemma? Var kommer det ifrån? Vem har tillverkat det? Hur långt bak ska man spåra saker och ting? Det är väldigt stora filosofiska frågor som är svåra, och jag tror man gör det lite för lätt för sig att säga att köp inte en MG men köp en och så vidare. Hur är det med Apple som har också kanske haft väldigt dåliga arbetsförhållanden i sina fabriker där och så vidare. Så att det fundera en stund, men var inte så jävla kategorisk, säger jag.